4 av Bele och jämföra Nordstars. Men innan så har vi lite grejer att ta hand om här. Jag ska vilja in seriesegrarna i fotboll, nämligen Bele! Sen ska vi även vilja ha Järfälla Nordstars lagkapten hit. Ni har ju mött Bele ett par gånger och sådär. Och det har ju gått lite si och så. Förra året så tyckte ju Bele då att ni var en värdig vinnare utav serien. Och Bele fick en buckla från Svenska Hockeyförbundet. Men eftersom de har så jävla mycket större själv så tyckte de att... Varsågod! Tråkigast som är att han fick gå nu, det är att vi inte har chans igen på honom. Får vi vänta till nästa match bara.